då är vi tillbaka här på brandhygget utanför Kristinehamn som vi föryngrade i våras. Och vi kan konstatera att sådden har grott fint och plantorna kommer väldigt, väldigt fint här. Det började med att det var väldigt torrt under juni. Sen vände det så juli blev väldigt gynnsamt. Ja, det kan vi säga. Det har vi mycket här och det kommer väldigt kraftigt. Trots markberedning för knappt ett halvår sedan så sprutar det upp med gräs och hallonris här. Alltså det går väldigt fort här. När det kommer till sådden så är det helt klart en risk att de kommer att kvävas eller begravas av gräs. När det kommer till planteringen så plantorna kommer så väldigt fint så de kommer att komma över gräshöjd så det är ingen fara. Sådden är ju för liten för viltet att beta på en, men granplantorna har klarat sig också så att vi kan inte se några betesskador. Däremot kan vi se att det är vilt som går runt här. Vi har inte sett några större snytbaggeangrepp. Det är ett gammalt hygge. Det här är ju ett hygge från 2018. Så merparten av snytbaggarna har nog redan lämnat området. Totalt sett så har vi en fin föryngring på gång här med en kraftig konkurrens med annan vegetation. Dock kommer våra granplantor väldigt fint, så där ser jag ingen risk egentligen. De kommer gå fint.